Hej och varmt välkomna till dagens webbinar som kommer handla om att förverkliga drömmen om ett fritidshus. Vi kommer de närmsta 30 minuterna få en rad olika tips och råd och i slutet kommer vi ha en frågestund. Jag som inleder och sen kommer moderera era frågor i slutet. Jag heter Rebecka Blad Flodin och jag jobbar som vice regionchef i Stockholm. Det innebär att jag har förmånen att jobba med våra privatkunder på kontoren runt omkring i Stockholm. Men oavsett var i landet ni befinner er så hjälper vi er med det mesta. Vi hjälper er med bolån, övriga krediter, sparande, pension och trygghet. Och det är någonting som vi är väldigt stolta över. Att kunna samla allting under ett och samma tak till er. För vi tror att det gör det enklare för er som kund. För vi vet att ni har jättemycket att hinna med, stora agendor och många viktiga beslut att ta. Jag nämnde tidigare att vi kommer få tips och råd nu då, inför ett eventuellt köp av fritidshus. Och vi på kontor, vi får många frågor om det här. Väldigt, väldigt många frågor nu. Det har aldrig varit så relevant att prata fritidshus som nu. Jag går själv i tankar kring fritidshus och det känns både roligt och skrämmande på samma gång. Ska det vara ett hus med renoveringspotential? Hur många hus ska jag titta på? Ja, frågorna är många. Så med det sagt så kommer jag nu lämna över ordet till vår privatekonom, Ingela Gabrielsson. Hon ska guida oss kring de här viktiga frågorna. Varsågod, Ingela. Tack Rebecka, och jag tror verkligen du slår huvudet på spiken där med just alla frågorna kring hur ska jag tänka, hur många hus ska jag titta på och vad söker jag egentligen och vilken är min dröm och hur ska det förenas med verkligheten? Så att nu ska vi prata om de här tipsen och råden så att man verkligen hittar det här köpet och huset så det blir riktigt bra och kan väva ihop dem till en succé helt enkelt. Det ska vi prata om nu, men först ska jag säga några ord om Nej. Så först ska jag säga några ord om mig själv då. Och jag har jobbat jättelänge i Nordea, 30 år är det absolut. Och jag som ung hade lite olika idéer om vad jag ville göra. Bland annat tänkte jag att jag kanske gärna skulle bli journalist eller skulle jag bli jurist? Ja, vilket skulle det bli? Man blir ju tvungen att välja, så jag valde juridiken och det har jag ju aldrig ångrat. Men jag har på något vis genom yrkeslivet fört ihop de här olika tankarna kring hur man kan som journalist uttrycka sig på ett bra sätt. Så att man kan sprida bra tankar och tips och inspirera människor att göra någonting bättre av sin ekonomi. Det är det som driver mig. Så att jag tycker att om jag kan få någon att ta ett steg i rätt riktning, då har jag lyckats med det jag vill förmedla. Och det här försöker jag göra, sprida privatekonomiska råd och tips i olika kanaler och jag försöker täcka många områden som kan handla om allt från fritidshus till pensioner eller hur man sparar till barn till exempel. Så det här gör att det är ett väldigt spännande och roligt jobb jag har i en väldigt spännande och rolig bank som Nordea är nu för tiden. En mycket mer spännande arbetsplats faktiskt än vad det var när jag började. Så det har hänt väldigt mycket. Det är väldigt roligt. Men nu ska vi prata om dagens ämne och det handlade ju om det här med semesterboendet och fritidshusen. Och då kunde man ju se redan förra året en effekt av den här coronapandemin. Det var väldigt många som valde eller helt enkelt blev kvar hemma i Sverige och det betydde ju att man upptäckte det här, tänk att ha ett eget ställe att kunna återvända till år efter år, kunna samla familj och vänner och skapa en trygg och stabil plats för alla. Och därför så kom den här drömmen, tror jag, väldigt skarpt läge redan förra året. Att kunna ha ett eget fritidshus. Så det ska vi titta på här nu. Hur når jag den här drömmen? Vad vi också kunde se, det här är från Nordeas senaste boendebarometer som vi gör 2 gånger per år. Och då vill vi gärna fråga, hur ser vi på vår bostadssituation nu efter det här året som vi har levt med? Och då ser man ju här att det är ju en andel, 18% eller 1 av 5 som verkligen känner att ja, jag har fått en annan syn på det här. Och det kan ju handla om väldigt många olika saker. Det kan ju vara större bostad och liknande. Men faktiskt ser vi ju här att det som jag har ringat in med rött här, att man vill bo närmare naturen, man vill vara mer i sitt fritidshus
Och man vill gärna köpa ett fritidshus. Det är saker som vi känner starkt, och vi kanske vill leta efter nya eller gamla smultronställen här och där vi kan få vara. Och det är ju verkligen inte någon dålig lösning på de här bostadsfrågorna. Så vad vi ska prata om nu, det är just det här: hur får vi ett lyckat köp? Och du förstås, starta väl förberedd. Vi ska gå igenom de här punkterna nu. Hur ska jag agera på en visning? Hur gör man när man kommer till budgivning? Hur ska man tänka? Och förstås väldigt viktigt att inte stressa fram ett beslut. Hur gärna man än vill få det hela klart, så är det ju väldigt viktigt att ta det lugnt, ge det tid och låta saker och ting smälta in, så att man hinner tänka igenom det här roliga och spännande äventyret som det här ju faktiskt är. Så starta väl förberedd. Ja, hur gör vi det då? Jo, man måste ju förstås börja med ekonomin. Hur ser ekonomin ut idag? Vad har vi för utrymme i den för nya kostnader som det här förstås medför? Jo, då måste man titta på före och efter. Tänka sig in en kalkyl. Vad blir det för kostnader? Vad har vi för möjligheter? Och förstås vända sig till sin bank och be om ett lånelöfte. Det är ju ett besked som om hur mycket du som mest kan få låna utifrån de förutsättningar som du har vid det här tillfället. Och när du har fått det här beskedet, ja då är det ju mycket enklare att börja titta på olika objekt, för då vet man ju vad det handlar om för prisklass, vad man har råd med. Det är ju väldigt viktigt att man tittar in på vad man har för buffert och hur man kan möta andra utgifter som hör till det här köpet. Det kan handla om försäkringar och flyttkostnader, lagfart och pantbrev som ni ser i tipsrutan här. Det är saker man måste räkna in, och det kan vara även andra saker. Man måste ju ha en inredning, husgeråd, trädgårdsmöbler, cyklar. Ja, vad kan det vara? Listan blir väldigt lång när man börjar, och det är väldigt roligt att tänka på. Man måste också ha en liten slant så att det här funkar bra, att man inte ligger vaken på natten och tänker på de här sakerna. Är det så att man känner sig lite osäker på det här med ekonomin och hur det egentligen skulle vara att äga ett eget fritidshus, så kan man ju hyra en sommar och testa på. Då kan man testa på ett område, se hur det funkar och undersöka alla bekvämligheter och transportmöjligheter och sånt som kan finnas till det här området. Och då har man lättare sen att bedöma de fritidshusen som man tittar på. Så det är inte alls så dumt. Och då man hyr, då har man ju bara hyran, transporter och uppehälle när man är där. Så det är ju en helt annan typ av utgifter. Det är ett bra sätt att starta, skulle jag säga. Men nu kanske vi känner att nej, men vi vill nog gärna köpa ändå. Så att nu har vi tittat ut några hus som vi vill besöka och gå på visning. Det är jättekul. Man ska titta på många hus just för att skapa lite distans till det hela, inte dras med allt för mycket känslomässigt, helt och hållet i alla fall. Och att de alla har sina olika för- och nackdelar, så att man måste förstå sig på vilket hus man verkligen vill ha. Och det är viktigt att man samlar in en massa fakta på den här visningen. Så att även om man känner att det här var mitt drömhus, man blir helt kär i det här, så måste man ändå ha med sig hjärnan också och samla in fakta som man får gå hem och fundera på sen, som påverkar köpet. Det kommer att påverka hur mycket det här kommer att kosta och hur vi kommer att kunna bo här och så vidare, så att man kan komplettera sin kalkyl helt enkelt. Om man tänker sig renoveringsbehov, reparationer. Ja, det finns allt möjligt. Så vi ska se här vilka frågor vi behöver få svar på helt enkelt när vi är på visningen. Saker att ta reda på. Det är ju väldigt viktigt faktiskt hur man tar sig till det här stället. Behöver man bil eller båt för att komma fram och tillbaka? Finns det kommunala transporter? Finns det bussar, tåg eller båtlinjer? Kan man komma dit året runt eller är det ett rent sommarställe? Man ska tänka på att ett fritidshus ju kostar året runt med lån och liknande, uppvärmning och annat, fast man kanske inte utnyttjar det året runt. Så det här är någonting man ska tänka på. Vilken typ av hus letar du efter här? Och glöm inte bort tonårsbarnen. De är ju viktiga. Man vill ju gärna ha med sig sina tonårsbarn, eller hur? Men
Det kräver ju lite för att få dit dem, skulle jag säga. Dels att de har möjlighet att ta sig dit och hem på egen hand och inte känna att de är beroende av att bli skjutsade och så vidare. Och sen när de väl är där, att det finns uppkoppling. Det här är något som jag tror vi inte kan komma ifrån idag. Finns det bredband? Finns det möjlighet att dra in det? Vad är det för kostnad för det? Det kan även vara bra för dig om du känner att du kanske vill kunna jobba då och då ifrån fritidshuset. Så behöver man ha de här sakerna på plats. Så att mediekostnader, det är helt enkelt en realitet idag. Det är någonting vi måste räkna med. Annars kommer det inte funka. Så ta med alla de här kostnaderna i kalkylen. Det höjer ju också värdet på huset när man har de här sakerna på plats. Sen måste vi också fortsätta med vår undersökande visning här och titta på det andra rent praktiska saker också. Hur är det med vatten och avlopp? Är det kommunalt eller är det eget? Hur ser elen ut? Det finns ju gott om hemmafixare där ute och det kan vara väldigt farligt om elen inte är dragen på ett professionellt och säkert sätt. Så att här, det är väldigt, väldigt viktigt och där kan det helt enkelt vara så att alltihopa måste göras om. Och det måste man ju verkligen ta in i kalkylen, men det är också för din trygghet och för dina försäkringar och liknande så måste de här sakerna verkligen, man måste vara riktigt gjorda. Så är det ju. Och vatten och avlopp förstås, hur funkar det? Finns det servitut? Vad är det för någonting då? Jo, men servitut kan vara rätt att använda en del av en annan fastighet. Till exempel för att komma ner till en brygga och kunna bada. Eller en väg och liknande och ta sig ner till ett vatten helt enkelt. Och många fritidshus, kanske i skärgården och liknande, kan man ha tillgång till brygga och vatten just genom ett servitut. Och då går det bra att kolla upp. Det kan man göra på lantmäteriet. Vad det finns för servitut och i så fall, vad står det i det? Vad är det för någonting som man har rätt till? Och kanske också vad har man för skyldigheter? Det kan ju vara så att man också har gemensam väg som man behöver underhålla gemensamt och liknande. Så att man också tar reda på den typen av saker. Ja, det är faktiskt en hel del det här, men det lönar sig att göra det här. Och självklart kan man ha med sig någon kompis eller vän eller någon som är duktig på hus när man går på visning, så är väl inte det fel heller. Och att man ska ställa alla frågor man har till mäklaren. Det är därför de är där. Så att man ska inte känna heller att man inte ska fråga, utan fråga på. För det är ju du som är intresserad av huset. Om man tittar sen på det här med renoveringsbehov. Ja, äldre hus, det är det här med charmen som är jättehärlig. Och hur mycket charm vill man leva med? Eller vill man hellre ha ett modernare hus som är mer kanske bekvämt? Det kan ju verka väldigt charmigt som sagt va, med att det är enkelt och så vidare. Och man ska vara ute mycket och fixa det mesta. Men vi har ju också ibland regniga somrar. Och då kan det vara skönt att det är lite bekvämare. Så det där ska man väl fundera på lite. Vad har man sin egen ribba någonstans? Naturligtvis ska man ju tänka på att man behöver inte göra allting på en gång. Tvärtom är det väl så att det är ganska bra att vänta med vissa renoveringar. Och bo in sig lite i huset. För att känna efter vad egentligen man vill göra. Det kanske inte, man behöver kanske inte flytta den där väggen eller bygga ut eller riva någonting, utan man kanske, det funkar som det är. Många gånger är ju äldre hus faktiskt väldigt fint planerade från början och då kan det vara synd att börja riva. Så att det är möjligt att man kanske ska ta det lite lugnt med det där. Det viktiga är naturligtvis att huset i sig är bra när det gäller grunden och taket och som vi sa vatten och avlopp, att man har en stabil ram i huset som man vet funkar. Sen kan man ta de här renoveringarna under hand. Så det kan ju vara sådana som man vill göra för att man tycker att det blir vackrare eller att det blir snyggare och liknande. Det kan man ju ta lite i lugn och ro. Så att allt det här, när man har tagit reda på allt det här, ja då får man gå hem och verkligen tänka till. Titta på sin kalkyl. Hur många gånger som helst och räkna och fundera och vrida och vända på alla frågor för att komma fram till, är det här någonting nu som vi ska bjuda på eller ska vi leta vidare och titta på fler hus? Kanske vi ändå känner så här, ja, vi vill bjuda på det här. Det är ju jättespännande, så kul att hitta ett hus som man känner att det här kan vi tänka oss.
Och då är det ju dags för budgivning. Så, och som jag var inne på, kalkylen som du har, uppdatera den. Kolla ditt lånelöfte så att det fortfarande gäller. Att du inte har fått några ändrade inkomster eller liknande som kan påverka hur mycket du får låna. Bestäm också din egen gräns för hur mycket max vill vi verkligen lägga på det här. Det är inte nödvändigt att utnyttja hela låneutrymmet som man har rätt till, utan kanske kan vara bra att ha kvar något av det för andra behov. Så att försök att hålla nere ändå. Titta på hur mycket du kan betala, lägga in kontant. Kolla din buffert så att du har ett bra sparande för oväntade utgifter. Så att du verkligen har allt samlat och känner dig trygg med det och lugn. För då kan det gå riktigt bra i budgivningen. Det är det här med att hålla huvudet kallt och hjärtat varmt. Det är verkligen helt rätt. Självklart måste hjärtat vara med. Men som sagt, man ska inte ligga vaken på natten och oroa sig för vad man nu har satt igång för någonting. Utan det ska ju kännas riktigt roligt. Något att verkligen se fram emot. Så tänk på också att det finns ju fler hus där ute. Jag brukar säga det, man tycker att det här är mitt drömhus och man har ju liksom redan flyttat in och möblerat och man ser framför sig hur man sitter där i Berson på sommarkvällen och det är helt underbart och varmt och skönt och så vidare. Men det finns fler sådana ställen faktiskt, det finns det. Så att om man känner att det här, nu börjar det kännas jobbigt, nu börjar vi stretcha ekonomin för hårt. Leta vidare, du kommer att hitta ett bättre ställe för din ekonomi. Det är jag helt säker på. Som sagt var, stressa inte fram ditt beslut. Det finns många andra vägar. Som jag var inne på förut också. Testa att hyra först. Och prova att känna ett område. Eller kanske flera. Vad blir bäst för barnen och för tonåringarna? Vad har vi släkt och vänner för övrigt? Vad håller de till? Var vill vi hamna mitt i det här? Vill vi bo nära eller vill vi att det ska vara ett avstånd till familjen? Vi vill få vara i fred. Man måste tänka på alla möjliga saker på det här. Och så kom ihåg att göra din hemläxa. Det här vi har gått igenom nu innan visningen. Gör din kalkyl. Räkna igenom ordentligt på din ekonomi idag. Och en eventuellt ny ekonomi med ett fritidshus. Kom ihåg att det kostar året runt även när du inte är där. När du går på visning, var noggrann med att samla in all fakta du behöver för att fatta ett riktigt bra beslut. Och sen på budgivningen, som sagt, sätt ett tak för hur mycket du max att lägga. Livet kan innehålla annat också som man vill kunna ha. Ett litet utrymme kvar för andra möjligheter. Och kom ihåg att det finns mer än ett drömhus faktiskt. Så är det ju. Därmed så är vi framme vid en frågestund. Jag hoppas att det finns några frågor kring det här nu. Ja, stort tack Ingela. Nu har vi precis som du säger kommit till frågestunden. Och har ni inte gjort det innan så kan ni skriva era frågor i chatten så besvarar vi dem i tur och ordning. Precis. Det finns gott om tid. Det är ju en del att tänka på. Eller vad säger du Rebecka? Det är det verkligen och jag gillar Ingela där du säger det här med hålla hjärnan kall och hjärtat varmt. Det är någonting som jag känner är lätt att säga och sen när man sitter där i en eventuell budgivning eller ska gå och kolla så är det oftast hjärtat som tar över hand och man kan uppleva en stress. Visst. Så kan jag. Ja, så är det ju faktiskt absolut. Det är ju så och det här är ju stora beslut. Vi blir ju nervösa och vi blir oroliga och det är spännande och roligt. Det är allting på en gång så att det är svårt att kanske reda ut det ena och det andra. Det är därför så som är det är så bra att man, om man förbereder sig i alla fall. Det kan man ju göra. Så att man verkligen har gjort det mesta. Och det har vi fått konkreta tips på här nu. Nu har vi fått en fråga, Ingela. Ja. Hej, jag står i en lite annorlunda situation. Jag vill bygga en stuga för att kunna hyra ut och låna ut till vänner. Hur ska jag tänka då?
Ja, det var spännande. Det finns ju faktiskt en växande intresse för det, att utnyttja den tomten man har och kanske sätta upp ett attefallshus som man kan hyra ut. Eller också ha för gäststuga. Så här måste man ju tänka på naturligtvis vad man har för möjligheter. Var på tomten kan den stå och vad behöver man för olika tillstånd? Det handlar ju om hur nära tomtgränsen ett sådant hus får placeras, och man måste ofta höra med grannarna så att man inte hamnar i någon konflikt och skymmer deras utsikt eller någonting sånt. Här finns det många sådana frågor att ta hänsyn till också, men det är väl en jättebra idé om man har möjlighet att göra det, tycker jag. Det kan vara smart. Strålande, tack. Ytterligare fråga här, Ingela. Vi är intresserade av att köpa på Gotland. Du säger att man ska titta på flera hus, vilket är svårt och vi bor i Stockholm. Har du några bra tips när man köper på distans? Ja, men det där är ju, har vi ju, det har hänt väldigt mycket med det här tycker jag under det här senaste året. För att jag har ju förstått på mäklare även här, om man säger där man bor i en storstad, att även här så kan ju visningar ske digitalt och man kanske inte alls ser objektet i verkligheten förrän man har kommit väldigt långt och väldigt nära ett beslut egentligen. Så att här tycker jag att man ska ändå känna att här får mäklarna jobba lite med att anordna digitala visningar av de objekten som är till salu. Så får man ta det den vägen och se hur, och be att få filmer och liknande så att man verkligen får en bra uppfattning. Och fråga efter om det finns besiktningsprotokoll och sånt man kan ta del av så att man verkligen får svar på alla frågor. Så tror jag nog att det kan gå ganska bra. Men sen är det klart, till slut måste man ju se detta i verkligheten. Det tycker jag väl nog att man behöver göra, men man kan komma väldigt långt och kan just titta på väldigt många objekt, egentligen ännu bättre än annars. Och man behöver inte hålla på och åka till Gotland hela tiden då. Tack Ingela. Som du är inne på, nu kommer nästa fråga här. Är det ett extremt intresse för fritidshus just nu? Bör man avvakta en prisnedgång som kanske kommer efter pandemin är över? Ja, det är en intressant fråga och det är klart att det är svårt att sia om hur det kommer att bli då. Men jag skulle nog kunna tänka mig att det här nyväckta intresset eller att vi har återupptäckt liksom Sverige och kanske smultronställen där vi var som barn och liknande. Jag kan tänka mig att det faktiskt ändå står sig över tid. Och den här längtan, vi kommer kanske att fortsätta att jobba på distans mer och då är det här fritidshuset faktiskt någonting som är fint att ha. Så att jag tror inte att prisbilden kommer att ändra sig jättemycket, tyvärr då. Det kan hända att det lugnar ner sig och det finns ju tider på året som är mer hektiska än andra. Och ofta är det ju nu på våren, det är ju därför vi pratar om det här nu också. Det är nu som man börjar titta. Men det kan ju vara så att det är ett bättre prisläge på hösten när det inte är så många spekulanter. Så kan man tänka, tycker jag. Ja, precis. Spännande. Ytterligare fråga här. Finns det en möjlighet att använda en villa i Sverige som säkerhet för ett utlandsboende? Ja, Rebecka, kanske du kan hjälpa mig med. Ja, precis. Nej, men, och så är det ju faktiskt. Att Ja. vi kan. Finns det ett utrymme för att belåna våran bostad här och enligt våra kreditbedömningar så går det att göra. Sen så har ju vi har tidigare jobbat med så kallade cross-border-lån med vissa särskilda orter där vi har en vad ska jag säga, etablerad verksamhet. Men det minskar vi nu. Men det är intressant ändå för att man kan titta även utanför Sveriges gränser och leta fritidsboende. Det är ju många Definitivt. som gör också. Ja. Ja. Då ska vi se om det var fler frågor här. Hej. Vad roligt att ni ställer så många frågor allihopa. När det gäller att ansöka om lånelöfte, vad finns det för alternativ? Är det enklast digitalt?
Ja, det tror jag absolut man kan göra digitalt, eller hur? Det är ju enklast. Det går väl också sen att boka ett online-möte med en rådgivare om man behöver ha lite mer rådgivning kring det hela. Precis, och så är det ju verkligen. Vi har ju på vår hemsida nordea.se en räknekalkyl också. Det är väl nummer ett, där man faktiskt tillsammans, om man är fler som köper eller själv, att man kan faktiskt sitta och räkna vad skulle det här, vad kan jag låna och vad skulle det här kosta mig i månaden för att lägga till det här lånet. Och Superbra. sen så går det, eller hur? För då får man en förståelse för precis det du beskriver, Ingela, egentligen, vad det här kommer att kosta. Sen så precis som du säger, vi jobbar ju, vi förstår att ni har mycket på er agenda, mycket som händer och vi är väldigt stolta över att kunna erbjuda också lånelöften digitalt som är också väldigt snabba. Så att, det är bara logga in på nordea.se så guidar den sidan er direkt att göra det här. Det är ju bra, då får man svart på vitt vad det rör sig om för typ av kostnader också. Det är jättebra. Och sen har ju vi, precis, och sen har ju vi rådgivare runt om i hela landet som är experter på det här, som är specialister. Så att efter det att man har fått sitt lånelöfte så finns vi för specifika frågor och kunna guida er och hålla er i handen egentligen. Oavsett de facto om man köper där och då eller om man har frågor längs vägens gång så finns vi. Det är fantastiskt bra, för att det gäller ju liksom att ta emot all hjälp och stöd som finns att få i den här situationen. Precis som vi var inne på, att det är ju ändå, hur ofta gör man det här? Det är inte jättemånga gånger i livet och man behöver faktiskt ha stöd och hjälp. Och då, det är fint att vi har det, och då tycker jag verkligen man ska passa på att använda sig av det så mycket som möjligt i den här situationen. Precis, precis. Nu ska vi se här. Jag tror faktiskt att jag var. Där har vi en. Precis, det rasar in. Det har rasat in frågor. Jätteroligt att se. Ja. Eller hur? När ni gör lånekalkylen, kan ni då räkna in intäkter från en tänkt uthyrning? När det gäller, ja precis Ingela, börjar du? Ja, vad intressant. Nej, men jag tror att du börjar. Ja, nej men jag tycker så här att vi gör ju en individuell bedömning och det skiljer sig från fall till fall så att sådana här specifika frågor tycker jag ta med er rådgivare. Och rådgivare når ni väldigt enkelt på via telefon, vi har vår kundservice men också via mobilappen om det är så att ni är kunder hos oss idag. Så är det enklare att hantera just den specifika frågan där. Precis. Det tycker jag låter helt klokt och bra. Det gäller ju att få en samlad bild av hela personens hela ekonomi, och det är det man får då. Så då får man göra den bedömningen individuellt, som sagt var. Precis. Det känns som att ni alla som lyssnar är i startgroparna. Jag håller verkligen tummarna för att Ja, ni se upp där ute. Precis, precis. Ja. Och så är det. Och jag tror inte vi har några fler frågor. Och precis timing nu, 11:28. Vad bra, vad Eller kul. Tack hur? för alla frågor, jätteroligt. Verkligen. Och stort tack till dig, Ingela. Och jag kan väl säga så här, precis som jag inledde, hade jag också några frågor. Och jag känner själv att jag har fått svar på dem. Och jag hoppas att också ni allihopa har fått svar på era frågor. Har ni inte den så vet ni vart ni finns. Vi finns både digitalt online via vår hemsida, vår mobilapp eller telefonsamtal till vår kundservice. Jag vill skicka med er att verkligen investera tid för att förbereda ert eventuella köp. Och det är precis det som Ingela har pratat om och en röd tråd i hela hennes presentation. Någonstans gör att vi tar rationella, faktabaserade beslut och samtidigt kan lyssna på våra hjärtan. Så, Just har det. ni fler frågor? Tveka inte, kontakta oss. Just det. Och nu ska Nästa jag göra webbinarium. reklam för nästa webbinarium faktiskt. För att redan på måndag så är det dags igen, och då vänder vi oss speciellt till tjejer och ska prata om det här med bra pension. För vi har sett att vi är lite sämre, vi tjejer, på att spara till vår pension. Och det här behöver vi få ta tag i så att vi kommer vidare med det här. Och det ska vi prata om på måndag. Så då får ni hemskt välkomna att anmäla er till det.
på nordea.se. Spännande. Och tack så jättemycket för att ni lyssnade idag och lycka till med fritidshuset nu. Strålande. Ta hand om er allihopa. Hej då! Hej då!